Ja, det blev väldigt lätt. Men alltså, jag tänkte att du skulle... Okej. Ja. Gapa med hela munnen och trycka ner huvudet när man dricker, då sätter man nog gränsen liksom. Bra, då hämtade du ett löv. Duktig tjej. Åh, vad duktig. Ja, duktig tjej. Första vattenrapporten. Ja, hon behöver ju ingen uppmuntran för att bli. Nu vågar hon ut hela vägen till det där strået. Jaha, vad fint! Duktig vän! Ja, vad duktig du var! Dem för att du inte skulle leka med dem. Ja, det finns en stor sjö där utanför. Bravo, duktig! We got no time for candy. Ja, bravo! Bravo!